Sådär, pappa. Känner du igen den här bilden? Ja, det är ju från dammen i Storfinforsen. Och när bodde du där i Storfinforsen? Ifrån 1950 till 55. Då gick du kanske, som man skulle säga idag då, på mellanstadiet. Ja, jag är ju född 40 så att jag kom dit när jag var 10 år, 1950. Var kom du ifrån då, då? Ifrån Mörsil. Från Mörsil. Genom att pappa jobbade på kraftverken och då var det färdigbyggt där i Mörsil och då var det frågan om att åka. Ja, det var ett av allt, men det byggdes så mycket kraftverk på den där tiden. Det vart här då. Och många av mina kompisar från Mörsil kom ju också hit. Men där i Storfinforsen, där gick du i skolan och hur såg det ut där? Vad var det som fanns i byn? Ja, det var ju en gammal bondby som hette Flyn. Och sen hette det, den by där vi bodde hette Flybrännan. Och där var det ju en skola då, där kom ju då både Ture Oskarsson och Saga Oskarsson började ju sin lärarkarriär där då. Ja, just jag hade dig som elev. Ja. Och Ture Oskarsson hade jag som rektor när jag gick på Ja, jag vet. högstadiet. Ja, och mamma har haft Ja, honom och också. Anna också, va? Ja, Anna kanske också har Ja. haft honom. Ja, just det. Men den där byn, det var skola och så var det bostäder. Ja, Flyn var ju också lite bönder som bodde. Jaha. Det var en by då, kilometer där som heter Flyn då. Och så vart det Flybrännan då. Ja, just det. Men det fanns butiker och Ja, det ja. fanns en privataffär och en Konsumaffär. Ja. Och privataffären hade även en sportbutik. Och den här byn, den finns inte kvar alls idag. Jodå. Gör den det? Jajamän. Jaha. Men Du har bostäderna och åkt genom den där byn många gånger när vi åkte till Norge. Ja, just det. Men husen och affären och skolan, det är inte kvar. Nej. Nej, just det. Bara lite torpet som det kallas från början då. Det är ju maskinistbostäder då. De som sköter driften av kraftverket, de bor ju i lite finare villor. Så finns det föreningshuset kvar, Forsgården. Där man såg film och grejer. Så jag såg film. Vad gjorde du annars på fritiden då när du bodde där? Ja, det var ju idrott för hela slanten. Och fiske naturligtvis. Vilka idrotter sysslar ni med där då? Fotboll och bandy. Så länge det gick att spela bandy. Sen spelade vi framför Konsum. Det var endast där det fanns gatlyse. Så vi var där vi uppfann egentligen innebandyn fast vi höll till ute. Och endast där det fanns någon belysning. Farfar han jobbar ju med kraftverksbygget. Vad gjorde farmor på dagarna Ja, hon jobbade delvis på Konsum var det väl. Det fanns en liten särskild mjölkbutik på den då? tiden. En avdelning som sålde mjölk och grädde och sådana saker. Ja, mejeributik. Ja, där jobbade hon. Kommer du ihåg några kompisar från den tiden? Jaha. Har du kontakt med dem? Ja, jag pratade med en i förrgår. Vad bra. Fast han var lite äldre än mig. Och så Gunnar Wiklund pratade. Han ringde också in på nyåret. Vad Men roligt. många är ju borta. Ja, jag förstår det. Då får jag tacka för samtalet, pappa. Var det allt? Ja, vill du säga något mer? Nej, jag får fundera lite grann. Ja, jag måste stänga av här, vet du. Jaha, jag stänger av.